God morgon hörni, hoppas allt är riktigt bra med er. Med mig är det så fint och idag har jag en video som är så taggad på att spela in. Det vi ska göra idag är att vi ska ta och fixa min lägenhet med alltså så många olika projekt. Allting från typ tavlor ni ser här bakom till typ så här vinylspelare, till att fixa upp hela balkongen, till att så här vårfixa den. Alltså så här, hälften av mina plantor är typ halvdöd efter vintern. Så att vi har så mycket grejer att göra då. Och vi har massa grejer att köpa också. Så att det kommer bli en spännande dag. Men den här videon är också i betalt samarbete med Sonos faktiskt. Och det är för att vi har ett paket på posten som vi ska åka och hämta också. Som, åh, det kommer bli bra. Alltså det kommer bli riktigt bra. Så först ut då, den här lampan fick jag upp för typ en vecka sedan. Och de här posters också. Så att de ska ju sätta in posters i och liksom, ni ser, de är inte jättesnygga i dagsläget. Och lampan här, jag älskar den, men det finns ett problem. Nu tänder jag, är ni redo? Där. Det här är allt ljus man får från den. Så att jag tänker att vi ska köpa spotlights också så att vi har det hemmet. Och sen här också har jag typ en vägg som jag och Gabby målade förra sommaren. Men det är lite kaosigt. Alltså så här, det är bara massa random saker här just nu. Och jag tänkte att vi ska fixa upp den. Och där tänker jag att vi ska sätta en vinylspelare. Jag tror det kommer vara svinsnyggt. Och sen när vi går till balkongen. Ni ser, alltså här har vi de här halvdöda blommorna jag snackar om. Och här har vi balkong som... Så ni ser i dagsläget så har jag höjt upp den med såna här pallar där. Men det är en hemsk kant. Så att jag ska tänka att jag ska täcka för den. Börja köpa så här cirkelsåg och grejer. Det. Och så ska vi göra mysigt här ute också. Så att vi ska fixa upp lite så här, en gardin där, lite lampor i taket, lite blommor, växter. Så jag tror det här kommer bli en riktigt bra dag alltså. Jag har skrivit en shoppinglista åt oss, men vi får göra vårt bästa för att hålla oss till den. För inte jättemycket plats i för att köpa något större. Så att först ut då, vi ska till Bauhaus, köpa lite grejer. Och sen har vi Ikea, Clas Ohlson, köpa vinylspelare, sen posten. Det är mycket stopp idag, men det kommer bli fett, så jag vet, jag är så taggad. Det är sånt drömväder alltså. Jag är framme nu om bygghandel och det är dags alltså. Livsfarligt att vara här. Jag har varit här i 2 minuter och redan liksom. Aloe vera, lite djungelträd. Jag känner mig som ett UFO på den här avdelningen. Men jag kollar på tving alltså. Jag vet inte. Inte varje dag man fixar balkong, men där. Okej, 3000 spänn fattigare. Men vi har massa grejer. Alltså det värsta är att det här inte ens ser ut så mycket alls. Men låt oss ta typ en växt här då. Så ska jag visa. Ja, det är inte ens den på plats liksom. Alltså den här bilen är helt värdelös. Så vi får lägga den här bak. Och så är det proppigt. Så jag måste hem och vända innan vi åker vidare till plantagen och allting. Helt värdelöst alltså. Men första stopp är klart. Jag känner att jag ställt till det alltså. Här har vi jord. Vi har solros. Allt möjligt. In här. Och i dagsläget så ser det ut så här inne. Vi har vinylspelaren också som precis har köpt. Så att det kommer bli spännande att få in allt det här då. På något sätt fick det funka, alltså här all jord här bak och en solros. Och sen här, vi kan stänga dörren. Och här inne så är det smockfullt alltså. Men vi har citrusträd och så har vi skivspelare. Jag tror vi klarar med all handling för idag alltså. Vilket projekt det har varit. Okej, här har vi all handling vi hann med idag alltså. Så att det vi har då, lite växter, vi har balkonggrejer, vi har jord. Och de där två paketen, de två, är helt nysläppta produkter från Sonos alltså. Och jag är så orimligt taggad på att öppna dem. Ni som någonsin öppnat Sonos paket, ni vet hur premium och hur nice det känns. Det är liksom bra unboxing experience. Så att jag ska ta och käka lite nu och sen så kommer farsan över. Så ska vi börja med akustikpaneler också. Jag har beställt en hemleverans på 3 stycken såna akustikpaneler. Så de kommer i alla fall vilken sekund som helst. Men jag såg den här aloe veran inne på Bauhaus Hornbach eller vad. Jag kan inte motstå alltså. Jag har ingen aning vart vi ska ha den. Men något hem får vi hitta för den. Så nu har vi nästa steg här då. Och det är akustikpaneler. Så att de här är från Bauhaus. Kostade 1000 spänn styck. Det är 3 stycken såna här akustikpaneler. Och tanken är att de ska sitta där bakom. Så att här har vi alltså sängen. Och istället för att typ så här måla väggen så tänker jag att det kan vara schysstare att ha... Ja, men få in lite trä. Det kommer också matcha träet här vid tv-bänken. Så jag tror det kommer vara riktigt snyggt. Problem där som är lite oroligt. De här väger en del. Och man ska egentligen borra fast dem med 15 skruv som jag köpte. Men vi testar det här då. Det här är... Ja, men sån här tavelhängare som klarar 7 kilo. Så att vi får se ifall det här funkar. Och jag tror det kan bli, ja men det kan bli schysst. För annars så måste vi borra upp som sagt 15, 45 skruvar i väggen liksom. Så att vi får, ja men vi får testa. Jag hoppas att de här ska funka. Vi kommer nog märka rätt så snabbt annars. Så att i dagsläget då, det ser ut så här då. Ni ser, det är bara vitt här bakom. Inga konstigheter, men jag tror det var riktigt snyggt med lite akustikpanel.
Och så här blev det alltså. Jag vet inte, jag tycker det blev så nice. Alltså känslan i rummet är helt annorlunda nu. Det blir verkligen som en sån liten avdelning där borta. Så att det känns, ja, jag är glad, jag är riktigt glad. Jag vet inte om ni ser det, och det är en liten glipa precis där uppe. Alltså jag hade en list som var typ 1 centimeter för lång, så att jag behöver kapa dem lite, men jag ska fixa det sen. Och sen så vill jag också få upp en stor spegel där. Jag tror det var skitsnyggt att ha en jättestor spegel som man bara så här ser ut och ser hela Stockholm utanför. Jag tror det har gjort fett mycket. Men medan vi ska fixa plantor och grejer så har vi unboxing först alltså. Här har vi en av de nya grejerna vi ska packa upp i dagens avsnitt. Och några av er kanske kunnat gissa det redan vad det är för någonting. Men det här är helt nysläppta Sonos Era 100 vi har framför oss här alltså. Och sen sekunden jag såg den här har jag varit taggad på den. Så att det här känns riktigt, riktigt kul. Det här i alla fall är att det är en liten högtalare som är, alltså den är sjukt smidig. Ni ser hur så här snygg, diskret och så här liten den är. Men den har brutalt bra ljud. Ni som har packat upp en Sonos-produkt förut, ni vet hur premium det känns alltså. Allting från så här materialen de har valt till... Vänta. Det här är magiskt. Okej, vi lyfter ut den här. Vi har kablar och sladdar och sånt där nere. Men här har vi Era 100. Ni ser här, jag har ju väldigt stora händer. Men ni ser, jag kan plocka upp den utan problem. Och den kommer leverera den här mysiga... Alltså det är en sorts tygpåse. Det är jättebra så här premiumkänsla på den. Och här så ser vi den boxad för första gången. Förlåt, men vad snygg den är. Wow. Jag hoppas man ser på kameran hur premium och så här bra den här högtalaren känns. Alltså den är super kompakt, så här slimmad, snygg, diskret. Och det här är en perfekt högtalare att ha i hemmet alltså. Så att jag tänkte faktiskt sätta min här borta. Jag ska ha den här bredvid sängen alltså. Så att jag ska ställa upp den här då, i fönstret. En av anledningarna inte vill ha den där då, är att det kommer vara perfekt när man har musik på balkongen. Man kommer kunna sitta där imorgon när jag sitter och fixar balkongen och fixar upp, så har jag så här bra musik och kommer kunna lyssna därifrån. Så ni ser, Era 100 ser grymt snygg ut där då. Enda problemet är bara våra plantor där på sidan. Vi behöver lösa det där alltså. Okej, du ser det lite bättre ut alltså. Vi har ställt ut våra nya krukor vi köpte och nya blommor. Och så också kopplat in våran Era 100. Så att nu är den inkopplad och igång. Och alltså ljudet på den är magiskt. Men alltså att koppla upp den här är så lätt. Det är strömkabel in, öppna Sonos-appen. Då så står det så här, lägg till Era 100. Steg 2, lägg till. Och då kommer den spela ett ljud som sen Sonos-appen lyssnar på. Och så är det klart. Alltså det är så enkelt. Och sen här ser ni på toppen, det är olika reglage. Det är så att vi byter låt fram, bak, vi har paus. Men vi är också här uppe. Höja. Ni ser. As nice. Och så här, alltså det här ni ser, det är en liten högtalare. Det är bra ljud i den alltså. Jag vet inte om ni hör mycket på kameran, men alltså det är verkligen mycket ljud i den. Och framförallt så här, det är bra ljud. Det låter riktigt nice, det är smidigt. Alltså du kan ju koppla den här med allting från liksom så här Bluetooth. Du kan koppla den med så här med Sonos-appen direkt från Spotify kan du kasta. Du kan, alltså det är röststyrning. Alltså det är så smidigt verkligen. Och allting är bara så lätt att styra, lätt att pausa. Inga konstigheter liksom. Så att det är fett nice. Men nu är det dags att plantera och fixa lite mer blommor och sånt alltså. Jag köpte massa såna här små typ miniväxter. Det var så här 4 för 100. Så att jag köpte massa såna här små. Jag tänkte stoppa in dem i kruka här. Jag vet inte. Det kan vara nice. Och sen här också har jag lite odling för balkongen. Men okej. Först och främst, jag vet inte hur det funkar. Jag köpte basilika. Jag köpte den här på Coop liksom. Jag tänker jag bara stoppa ner den här och så får vi se om den överlever. Förlåt, men jag får sån vår vibe av alla grejer jag planterat. Min basilika dock, kolla, den blev bra, men jag vet inte för det vattnar för mycket. Alltså allting bara hänger. Vi får se. Ni får be en bön för min lilla basilika alltså. Men ute på balkongen så börjar det likna något alltså. Jag har planterat massa och det är dags att installera lampor i taket nu. Så jag köpte de här lamporna på så här mega rabatt. Det är liksom såna här lampor som du kan styra med. Alltså det är mest för att jag vill ha färgglada lampor, men man kan ställa in dem liksom vilken färg man vill ha. Kostar 500, så att alltså så här, varför inte? Så jag tänker jag ska hänga upp dem med lite tråd och jag har lite Sonos musik i bakgrunden så att det blir riktigt mysigt. Här ser ni nya plantorna alltså. Lampor och gardin där i nästa steg alltså. Sätt upp med lampor i taket där som går runt som så här tivolikänsla. Och sen skaffade jag de här gardinerna. Det är ett par så här standard IKEA-gardiner. Men de är typ lite genomskinliga men ändå så här blockande. Så jag tänker att vi ska hänga dem i hörnet där. Jag tror det kan bli riktigt nice. Och sen utsikten till det här alltså. Det är magiskt. Jag lyssnar via Sonos-appen och kolla gardinen uppe. Det blev skitmysigt. Jag kör solnedgången nu. Men jag håller på att sätta upp såna här en för en. Alltså det kommer ta evigheter det här. Men jag tror det blir bra. Jag kan hänga upp dem så här utan att kunna fixa skruvar och grejer. Bara små klisterlappar liksom. Så att det borde bli bra. Jag håller på att koppla lamporna och jag skäms alltså. Jag vet inte vad de håller på med. Alltså
Åh, nej. Jag borde köpt från ett märke man känner igen. Jag köpte några så här billiga smartlampor. Det var nog ingen bra idé. Det är ju skitpinigt. Är det klart snart, eller? Okej, det börjar bli riktigt mörkt ute. Men kolla, jag har kommit lite med en halvvägs. Alltså, det är så mysigt. Och så har jag här så kan jag byta till lite olika färger. Alltså. Det här kommer fatta det här på sommarkvällar. Det här kommer ju vara så nice. Alltså, vem skulle ha det här? Jag får ju ont i ögonen här. Alltså. Det här är några Stranger Things-grejer. Nej, gud. Okej, okay. Oj. Stäng av. Okej, okay, så. Nästa steg vi ska ta tag i nu då är väggen. Vi ska upp med skivspelaren och så ska vi göra en till speciell unboxing innan det. Alltså. Det vi har här då är en Era 300. Alltså. Och ni ser på paketet, det här är storebrorsan till Era 100. Den här högtalaren är lite större som ni ser. Oj, vad snygg den är. Men det är fortfarande en sån här kompakt högtalare. Men den här har sjuka features. Den har en grej som heter Spatial Audio, eller så här rumsligt ljud. Det är kortfattat liksom så här på svenska. Det är så här 3D-ljud som typ omfamnar dig. Och jag har hört folk som har lyssnat på det har sagt att det är helt sjukt. Alltså det är verkligen så här en cool grej där med Spatial Audio. Just att det blir som att så här, det kommer från alla liksom 3D-ljud alltså. Så att det verkar riktigt häftigt. Jag är riktigt sugen på att kolla in det. Men det här är alltså Era 300. Den här är till för de som har lite mer tryck i sitt ljud alltså. Den här högtalaren följer fysikens lagar så att den är större än Era 100. Så att om man vill ha lite mer tryck i sitt ljud, eller om man vill använda det här till sitt hemmabiosystem, då kan man göra det. Ser ni här eller? Alltså den är, jag ska ta av förpackningen här så ni ser. Alltså det är en väldigt fin design på den. Det är väldigt, ni ser, det är bra känsla. Alltså, det är bra känsla, det är snygg design. Den var inte så stor som jag trodde. Alltså den är absolut större än Era 100, men alltså så här, den är kompakt ändå. Den är väldigt kompakt. Åh, jag är så taggad på att testa det här. Så den här racken alltså, den har 6 stycken högtalarelement och 2 stycken woofers fast den är så här kompakt. Så att det är bra tryck. Och det man kan göra också är att man kan använda dem som så här hemma bioljud som jag snackade om innan. Så att den är Dolby Atmos kompatibel. Så att säg att du har typ en soundbar, du har Sonos Arc eller du har Sonos Beam generation 2. Då kan du också koppla in den här och ha dem som sån här bakhögtalarelement. Så att du har dem bakom, 2 stycken i kombo. Så alltså, då fattar ni vilken ljudupplevelse du får. Alltså det blir liksom så här bio-ljud hemma. Så att det är asmäktigt, så jag kanske gör det i framtiden. Vi får se om jag skaffar en till så kan jag köra liksom så här riktigt hemma bio-ljud. Jag tycker det är riktigt grymt i dagsläget. Nu kör jag soundbar så kör jag submining. Jag tycker det funkar jättebra. Men som sagt, om man vill plussa på, det är fördel med Sonos. Det är lätt att göra det liksom. Nu ska vi dock ta och installera den här alltså. Vi ska sätta upp den bredvid, alltså kolla vad snyggt det är. Vi ska sätta upp den bredvid LP-skivan. LP-spelaren. Vad kallas det? Vinylspelaren? Vinylskivan? Skivspelaren? Något åt hållet. Vi måste röja upp lite i hyllan alltså. Jag får vara lite kreativ. Jag tänker att om vi ställer lampan där nere så har vi skivspelare och högtalare här uppe. Kanske att den här får vara kvar för att jag kan flytta på den lite. Både Era 100 och Era 300 kommer också i vitt. Men jag vet inte, jag tycker svart är riktigt snyggt. Det passar in bra här. Och här, bara bing, bara boom. Jag startade precis, alltså jag kopplade in den i väggen för 4 sekunder sedan. Och den är redan uppe här. Lägg till. Förbereder Era 300. Okej, den är redan. Nu kommer ljudsignalen här. Så där, klappat och klart, ansluter, check. Och nu så håller den på att uppdatera så att det står lite så här tips här. Titta på en iPhone, lyssna på Sonos. Man kan ju ha liksom väckningsljud, jag kör det jätteofta. Jag kör det på min soundbar faktiskt, så har jag väckning. Så att så här, på morgonen istället för att det har varit larm så har jag igång min spellista som går igång. Jag älskar det, det är jätteschysst och det tar liksom en sekund att ställa in. Så att om ni har en Sonos-högtalare så är det verkligen superlätt att ställa in det. Och sen man kan gruppa högtalare, allting här. Jag vet inte, jag är verkligen in... Sådär, lagt till. Jag är verkligen in deep i Sonos-livet, men jag älskar det. Alltså, det är magiskt. Allting bara funkar bra, det känns fett premium liksom. Vill du Trueplay justera? Ja, men kör en sån rackare. Så att då lyssnar efter akustiken i rummet, så jag ska gå runt med min telefon här då. Alltså, det här är så coolt. Nice! Justeringen är klar, du kan komma och höra små förbättringar till att börja med, följt av ökad klarhet ju mer du lyssnar. Ska jag köra en liten snabb tour på alla mina Sonos produkter vi har hemmet nu då? Vi har Era 300 här då. Sen där borta i köket så har vi en One, följt av en Submini vid TVn, plus en Sonos Arc. Och sen här borta vid balkongen så har vi vår nya Era 100. Och inne i gamingrummet så har vi en till One alltså. Så att båda två One köpte jag samtidigt.
Och Arken har jag haft i snart 3 år och alltså jag älskar den. Den är så snygg och det är så bra ljud i den. Och sen nu när vi skaffade Submini i vintras, alltså vilken tillökning det blev, ni vet. Och sen nu med Era 300, jag är så glad, alltså vad nice. Okej, jag ska bara få upp skivspelaren också. Vinylspelaren äntligen uppe och kolla vad nice det blev. Men jag ska visa er mer strax om det, för det här är en så bra kombo, alltså vinylspelare och Era 300. Men jag har en hantverkare som kommer över som ska sätta upp lampan där, sätta upp en lampa ovanför tvn och sen sätta upp väggpanelerna alltså. Så det kommer bli asbra, så då får vi upp dem på väggen så att de sitter perfekt. Och jag är taggad. Det ska bli nice med lampa ovanför tvn också. Ni kommer se det strax. Jag tror det kommer bli, jag tror det kommer bli 10 av 10. 2000 years later. Hantverkarna har precis gått och vi har köttat på i typ 4 timmar, så rest in peace min plånbok. Men wow alltså. Först ut då, vi har ny lampa här. Alltså jag vet inte om ni ser, men det är så nice ljus från den, så att den där blev succé. Sen här borta, all right, har vi, nu är det totalt kaos här, ni ser. Men vi har satt upp lampan här också, precis som för tvn. Det blev skitsnyggt. Det blev jättebra. Så att nu det där är typ städbelysning. Det är bara så här mega stark liksom städbelysning man kan ha på. Men alltså kolla här. Nu är väggen igång. Och jag vet inte om ni ser den lilla LED-strippen också. Den blev så nice. Och den hänger med. Vi har kört en skruv per panel. Och sen så har vi kört de här command stripsen på baksidan. Den hänger bra alltså. Men den tar stöd där nere på listen. Så att det gör också jättemycket. Det blev, kolla vad schysst det här, det ser så, jag är så himla glad. Och sen spegeln, du vet, du kollar ut här, ser ni, ni ser, man bara ser Stockholm liksom. Vi har ju Höga Ridkyrkan, man ser en bit bort där liksom. Det är så nice. Så att jag har lite sista fix kvar på balkongen, men vi har också en ny lampa gamingrummet. Så jag ska ta och göra det nu, jag ska ta och sätta upp den där alltså. Det har varit asnice, vi har kört Sonus musik i bakgrunden hela tiden. Ja, men hantverkaren också, han sa att han gillade den här kombon med vinylspelaren och Era 300. Alltså det är så nice, och det här ljudet i den här högtalaren, alltså det är så bra. Jag har precis ställt upp det sista, och alltså det känns som en helt annan lägenhet. Wow, ni ska få se, jag ska släcka belysningen så det blir lite bättre vibe, men... Här kommer man in då, okej? Okay? Och ni ser, nya lampan där uppe. Alltså jag har inte fixat färger och sånt, men ni, alltså känslan här. Kolla vad, alltså jag är så nöjd. Den här väggen, alltså det här ser ut som någon sån här sci-fi film eller något. Vänta, jag ska tända den där lampan som vi nu har. Och då får vi, jag kan nu bli mega ljus här inne, men alltså... Ser ni den här väggen? Alltså jag älskar den här träpanelen, gjorde så mycket, det ser helt sjukt ut här nu. Så ser vi gamingrummet där inne, alltså wow, och sen solnedgången också. Och sen balkongen, alltså. Det här ser ut som ett helt nytt rum. Jag vet inte om ni ser listen där, men det blev så bra alltså. Och sen den här utsikten, plantorna. Det är verkligen som ett eget rum nu alltså. Det är så, så mysigt, jag är så nöjd. Och sen taklampan där uppe också, den är sjuk. Alltså det är så här perfekt städbelysning, så. Det blir så nice ljus också, jag gillar det. Alltså det här, ni ser hur sjukt det här ser ut. Det ser ut som så här någonting direkt från typ GTA eller något. Och sen högtalarna alltså, wow vad de har imponerat på mig. Jag är så nöjd med dem, de är så så nice. Det är dock dags för det absolut sista att fixa alltså, posters. Nej men jag är så glad alltså, det är så kul att ha en skivspelare. Det känns som en så här helt ny värld att bara så här lära sig. Men jag tänkte göra det också, jag ska dra iväg och köpa lite skivor sen. Så det kommer bli så nice att bara stå och bläddra där och köpa skivor. Och sen också så här, alltså användarvänligheten, det är väldigt lätt. Det är inte så svårt som man tror eller som det ser ut. Jag har aldrig rört en skivspelare i mitt liv liksom, men man fattar väldigt snabbt. Och sen så här, du kopplar ju rakt in det i Sonos. Så sen när du är inne i appen så ser det ut så här. Här är liksom olika tjänster du kan lägga till, så jag har lagt till min Spotify till exempel. Men sen här så har du bara linje en gång, och då är det bara att lägga in liksom, det är vinylspelaren där alltså. Och det enda man behöver göra, man behöver bara köpa lite sån här Sonos Line in adapter. Men sen är det bara att ut och köra liksom. Det här är en gammal poster jag hade i... Avesta när jag bodde där alltså. Okej, så där nu hänger den. Jag är inte riktigt säker på vad jag har på väggen alltså. Men vi kör den posten, för den är en snygg pose, jag gillar den. Blir glad när jag ser den. Och sen så har jag en bokstav poster som kommer vara dunder. Men jag har lite andra idéer också. Jag vill ha ett albumomslag från Local Natives. Men alltså det är helt omöjligt att hitta det i posterformat. Det finns bara typ i så här litet format på nätet. Så jag vet inte hur jag ska fixa det. Okej, låt oss se hur... Åh, vad nice! Jag gillar det där alltså. Som sagt, vi får se om för poses vi kör där sen i framtiden. Men nu som första är det där. Vad mysigt det blev alltså. Känns riktigt nice. Den här vin är sjuk alltså. Det här ser helt galet ut. Jag är så tacksam alltså. Vad sjukt. Jag är så glad. Det känns jättenice här hemma. Jag gillar det verkligen.
Riktigt så här ungkarlslya, alltså. Riktigt ungkarlslya. Verkstad att man är 25 eller liksom. Åh gud. Hörrni, världens tack för att ni kollade på dagens video. Vi har fortfarande hallen som vi ska fixa lite. Vi har, jag kan visa hur det ser ut där. Det får bli nästa projekt alltså. Men det är bara liksom, alltså så här, vi har målat vägg. Men det finns fortfarande, behöver hänga upp grejer. Det är totalt kaos där nu när jag tagit grejer från förrådet också. Men så här, det finns potential där. Så vi behöver fixa det. Så det tänker jag bli liksom nästa stora projekt. Men världens tack till Sonos också som var med och sponsrade dagens video. Det har varit superkul att testa ner högtalaren och köra med dem. Jag älskar dem. Åh, alltså den här utsikten. Det ser helt, alltså kolla vad sci-fi det ser ut. Jag älskar den där väggen. Big recommend på den alltså. Tills nästa gång, ni tar hand om er, må bäst. Och tack så jättemycket för att ni kollat. Det betyder allt. Tja då.